Hej på er! Tyvärr stopp. Hej på er! Hoppas allting är jättebra. Idag kommer det lite blandad video. Det kommer bli en haul, det kommer bli en lite julklappstips och det kommer även bli en tävling. För jag har precis beställt lite nya produkter från ett och samma ställe och jag är så nöjd över den här beställningen. Alltså, det här är seriöst den finaste beställningen jag har gjort på väldigt, väldigt, väldigt länge i alla fall. Och den absolut bästa produkten av de här kommer ni faktiskt få tävla om. Och den är så grymt fin, ni kommer verkligen älska den. Har ni någon gång sett den här Boots-butiken? Jag vet att det finns liksom en del såna här i Sverige, men främst så säljer de så här typ apoteksgrejer. Och jag har sett de här butikerna, alltså väldigt ofta när jag är utomlands, då ser jag de här överallt verkligen. Och det är då blandat allt, antingen att det är Boots Pharmacy, alltså Boots apotek. Och ibland kan man också se så här Boots Pharmacy and Beauty. Och då säljer de också typ smink och skönhet och allt sånt där. Men nu är det också så att de har en jättestor hemsida. Och den här sidan heter international.boots.com och de säljer massor. Alltså smink och skönhet, hälsa, bebisartiklar, elektriska prylar. Alltså allt från vitaminer till kondomer till smink till parfym till... jättemycket helt enkelt. Och jag älskar den här sidan. Och nu är det faktiskt så att de har precis öppnat upp dörrarna för Sverige. Wow! Så nu kan faktiskt vi också beställa ifrån den här hemsidan. Yay! Och det jag främst beställer från den här sidan, det är skönhetsartiklar och ljus och sådär. Men de har så himla mycket märken. De har Sleek, NYX, Saint Tropez, Elizabeth Arden, Marc Jacobs, Juicy Couture, Real Techniques, alltså de har jättemycket olika samlade märken på ett och samma ställe. Okej, nu till det roliga, förutom tävlingen som kommer sen, så tänkte jag visa er vad jag faktiskt har beställt. Och jag tänkte börja med att visa det här nagellacket från 17 som heter Rock Hard Extreme. Och det här är seriöst det coolaste nagellacket jag någonsin har ägt och det coolaste nagellacket jag någonsin har sett. Ser ni att det ser lite grann ut som att mina naglar är typ svarta, glittriga stenar? Alltså jag har aldrig sett någonting liknande på någon webbshop i Sverige. Och jag tycker att det är så grymt snyggt. Alltså det är så snyggt verkligen. Nästa produkt som jag beställde är ett ljus ifrån Yankee Candle. Och jag tror nog att det här är bland det kändaste ljusföretaget i världen. Och det förstår jag för att de gör grymt bra ljus i söta små glasflaskor som doftar fantastiskt gott. Och just nu så är jag lite trött på alla så här juldofter. Så jag känner så här. Jag köper någonting helt tvärt emot. Jag köpte faktiskt en sommardoft och den här heter Summer Scoop. Och på bilden så är det massa så här fruktig glass och massa bär. Och den doftar verkligen exakt så. Jag och min pojkvän brukar alltid bada tillsammans varje torsdag i vårt pyttelilla badkar. Så därför köpte jag också såna här som heter Heavenly Days Bath Crystals från märket Champignes. Nu är jag sämst på uttal men jag tror att man säger så. Och det här är helt enkelt badsalt som ser ut som små kristaller eller vita små stenar. Och den doftar också jättegott och kommer i en sån här fin liten burk. Jag har visat er såna här tidigare men jag älskar dem. Det här är läppbalsam från Balmy som kommer i såna här små söta kuber. Och själva läppbalsamet inuti är lite sån här kornformat. Och de doftar jättegott, jättebehagliga på läpparna och jag kan verkligen rekommendera dem. Superhärliga. Jag använder läppglans som smör i solsken så varje gång jag beställer så brukar jag kasta med ett läppglans bara för att. Och den här gången så blev det ett läppglans från NYX som heter Vanilla Cream Pie. Och det är det jag har på läpparna nu, jag tycker den var jättefin, jättefräsch. En så här rosa färg som inte är för knallrosa men blir väldigt fräsch på läpparna. Och jag älskar ju NYX läppglans, de är väldigt krämiga, behagliga och håller bra på läpparna. Smashbox är ett märke som är känt för sina grymma primers och innan idag så hade jag faktiskt inte testat dem tidigare så nu tänkte jag att jag skulle passa på och beställde en som heter Photo Finish Foundation Primer som är oljefri och jag använder den idag under min makeup och jag har haft den här makeupen i kanske 6 timmar och den har inte rört sig i fläcken och min hy är mycket jämnare än vad den brukar. Så jag tror faktiskt att den här får mitt smink att hålla bättre och även får min hy att se jämnare ut. Och nu till min absoluta favoritprodukt ifrån den här beställningen och även den som ni faktiskt kommer kunna tävla om sen. Och det är den här parfymboxen från Ariana Grande. Alltså bara den här boxen är ju sjukt snygg. Den ser ut att vara i läder, i rosa läder, men självklart är det inte äkta. Och sen är sån här roséguldlogga. Och självklart, innehållet är det viktigaste. Det här kan vara de snyggaste parfymflaskorna jag någonsin har sett, verkligen. Kittet innehåller en parfym på 50 ml, en på 17 ml och en jättefin, vit, fluffig nyckelring. Och självklart så
har varit in och jämfört lite olika priser mellan den här hemsidan och svenska hemsidor och insåg att den här boxen är det grymt bra pris på. Jag gick in på kix.se och kollade vad den här parfymen kostade. Exakt samma flaska, 50 ml, kostade 445 kronor hos dem. Och vet ni vad den här kostar på internationalboots.com? Den kostar 399 kronor. För en stor parfym, en liten parfym, en nyckelring och den här jättefina boxen. Alltså det är grymt bra pris verkligen. Och det här är också ett jättebra julklappstips till systern, bästa kompisen, kusinen, mamma, moster, alla helt enkelt. Och det är också den här grymma boxen som ni kan vara med och tävla om. En av er kommer vinna den här och tävlingen ligger från och med exakt nu på min blogg. Och en länk till min blogg hittar ni i inforutan under YouTube-klippet. Eller så går ni in på den här adressen som ni ser här uppe. Och det enda ni behöver svara på är varför ni vill vinna. Och kanske vill ni tävla om den här till någon annan än dig själv i julklapp. Ni måste verkligen spana in den här hemsidan, den är grymt bra. Och speciellt nu i juletid när man ska handla massor av julklappar. De har jättebra erbjudanden och någonting som jag älskar som heter Mix and Match. Vilket betyder att bland tusentals artiklar som finns på den här hemsidan så får du välja 3 produkter och betala för enbart 2. Alltså du får den billigaste på köpet. Jag gjorde nästan det här. Jag insåg att när jag hade beställt mina produkter så hade jag valt 2 stycken Mix and Match produkter, vilket var de här. Så hade jag valt en till av dem så hade jag fått den på köpet. Och jag har också en rabattkod till er som är den här. Och den här hittar ni också i inforutan under YouTube-klippet. Och den här koden ger er 10% rabatt på ert köp. Så klicka in på bloggen nu och tävla om den här fantastiska parfymboxen från Ariana Grande. Och passa på att köp era julklappar från Boots. Och använd det här Mix and Match så får ni faktiskt en julklapp till på köpet. Awesome! Jag hoppas att ni gillade dagens video. Gör ni det, glöm inte att ge mig en tumme upp. Och prenumerera på min kanal så missar ni ingenting. För en ny video kommer ut på torsdag igen och jag hoppas att vi ses då. Hejdå!